Även. Han går ut. Nere mot länk. Du har en rygg. Han gick in i länk. Håller. Han är ärlig, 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 ärlig. Full deffar. Måste. Ta han. Ta han. Nej! Fy fan vad bra. Det är alltid en låga som ska ställa till. Kom igen. Vart är de? De var höga. Herre, vad gör du? Jag bara går för det. Jag bara kör. Tjena Lofsson. Jag flashar lång. Oj, då. Nice. Så kan det gå när man ställer sig på led. Kolla vad är det datorer ligger på för tempo. Min ligger bara på 60 grader. En är tjupad. Hej då ansikt. Sista sajt va? Ja. Han är uppe på sajt. Han knivar mig. Vilken jävla råtta. Men du, vad siktar du på nu? Ja, jag låg lite efter. Vad fan, en gunga? Ja, men det är för att jag kom hit. Ah, jävlar! Han är ju nageltrång. Au! Rakt på nageltrång. Oj, vitt och perkel. Abbe med tofflor. Abbe sträckte sig. Abbe med tofflor på. Jag tror fan baksidan låg, alltså. Det är bland det sämsta jag har sett. Vi syns imorgon. Fred. Han blir sliten. Nej, men jag ser ont i baksidan då. Han kommer knappt upp i sängen. Efter den, efter straffen. Ja, det är inte lätt. Styckorna. Sänka hastigheten på nedladdningen. Det behöver inte gå så. Han har bara dödat 50 då. Säker. Vart är Steam då? Där. Kim höll på att paja rutan. Det hade kunnat gått åt helvete. Ja, det hade det verkligen. Fy fan, hade inte morsan blivit glad. Vad hände? På Kim? The pressure. Han är sett så stor. Kan vi få lite GG i chatten? GG! Ska vi ta ett samlat ryck i banan eller? Det lät ju lite si och så. Jag brukar vatten till att svälja och snusa när du kör. Bank. Åh! En till dig. Åh, timing. Tänk vad UG. Omlägga. CV! Minus 47 CV. I smak. Edvard. En var ju hus tidigare. Han är hus. Gömde. Så missar han. Ja, jag gömde mig. Han är... Nej, men så såg han. Jag har gjort 10 på. Oh. Ja, två till slow, en mitt. Akta kon. Ja, nu är det vinst på Gerille. Ja. Och ja, jag ser stark ut i mitt linne. Jag tar en akom det. Ja, lägger. Jävlar, Haukan ger bort subs här då. Ja, gör det. Kingen. Tack Haukan. Han dricker ju. Tusen tack.
kall pool. Han semester lite lullig på whisky nu, då är det svårt att hålla sig. Två stycken ner i slop. Kommer upp mitt nu. Bak mitt. Kan gå korta. Varsitt mitt som fan. På en till på korta. Många där. Varsitt bak i det. Hus. Singellåda plantat. Nä! Va? Det var ju träff! Var inte det träff? Det var träff. Nä! Det är synd här. Kör med rush. Jag lägger flash här igen. En mot lång igen. Ja, han har 5 HP. Det blir 95 på han. Det är inte kul, Pekka. Flasha, gå igenom den här då. Väl flasha i mitten. Grop. Här är ni grop. Ja. Åh oh, jävlar, han kom igen och stod. Eller vad? Nej, han var i... Nej, nej kid. Vi går fram banan. Han har en flash att lägga här fram. Nej, inte jag. Lägger nu. Jag lägger. Whoops! Ja, han sa ju bara lägga här fram. Jag smakar säte. Vi kör in det då. Försöker. Oh! Nej! Men sitt. 79 på han. Åh, han är ju... Ja, planta. Nej! Nej! Window. Nej! 99 i två! Det är inte sant. Massa! Ja, det är helt... hur kan jag träffa han 2 gånger 99? Och jag kommer snart slå mig själv i ansiktet. Hallå? Vafan? I ansikt? Du är med. Kommer upp nu. Ja, lugnt. Jaha! Kolla på Perras smoke-video. Nej! Han satt... Han satt vid de jävla sandsäckarna hela tiden. Höga. Fy fan vad ägt. Bil och höga. Ja. En är close också. Kräk alltså. En boost. Nej men du... Alltså jag drar. Skjuta. Såja! Dörr! Fortsätt. Dörr och truck. Dörr och truck. Dörr vänster sida. Skjuta ansikt. Nej! Det var för dig, Abbe. Vad gör han? Det är jävla fint. Jag trodde också att den skulle valla sig dig. Jag skulle flasha heaven. Det var den galaste flashen. Jag tar med en lock på honom. Okej. Ja, den är förbi. Fuck. Fan, fan, fan. Bomb. Fan. Två förbi på den. En till. Och en uppe. Farten nu. Snyggt. En är förbi banan. Så akta sig nära sajt. Han plantar. Bra. Åh, jävlar. Här kommer Sjöberg med 5 giftade. Wish. Åh, kommer Dofus med 10! Vad är det som händer? Det är lån, grabbar! Det är lån! Va? Är det det? Det är lån! Ja, det är inte långt bort. Vi är 6 bort. Åh, vad sjuka ni är. Tack så jättemycket, Dofus och Sjöberg. Vilka legender, alltså. Ja, det här är toppen.
Kan vi få lite dalahästar i chatten nu? Och inte så lite heller, vi tar många. Wish! Tusen tack! Ni är för goda. Det är visst LAN, vi är på 204 subs. Oh, vi har peakat. Aldrig haft mer här. Hög samma. Tusen tack chatten. Idag har vi slagit rekord alltså.